Uppgift 2 eller uppgift 6 i matte 2a, punkten 2, nej, negativ 2 och 5 ligger på linjen. Y är lika med kx minus 3. Bestäm värdet på k. Så har vi y. Nej. Så det här denna. Så y är lika med kx. Trär med 3. Så har jag y. Vi kan använda den här punkten. Så har jag y som är 5. K multiplicerar med negativ 2. Subtraherar med 3. Adderar vi med 3. Adderar vi med 3 båda led. Så har vi 8. Den här blir 0. Så har vi negativ 2k. Dividerar vi negativ 2. Dividerar vi negativ 2. Så k är lika med negativ 4.